Dale. Han till mitt. Han låter honom, låter honom. Åh! Sen till långa. Lång. Borde vara ganska taggad. Köp bara emellan. Borde jag ha sight eller? Bra. Där har ni. Åh! Bara till bomb eller? Vänta kort eller? Jag har korta hus, jag har korta hus, jag har korta hus. Håll bara lång. Nu har du fel hus, kort. Ja, då... Du fel eller lång? Ja, nu ser vi ingenting alls. Och det var lag. Dansa med han. Dansa med han. Tango baby.